Nummer 10. En median i en triangel är en sträcka mellan ett hörn i en triangel och mittpunkten på motstående sida. Triangeln ABC har hörnen 2, 4. Kan vi börja med den? Här är den. Nej, där kan vi. Och så tar jag här då 2, 4. Den andra är negativ 6 och 2. Tar jag. Negativ 6 och 2. Och sen negativ 2 och 0. Där. Okej. Och sen om vi sätter in. Kanske kan infoga. Figurer där. Så. Där har vi. Där har vi. Och sen den sista då. Negativ 2 och 0. Förlåt. Det var inte där. Tänkte väl att någonting är fel. Negativ 2 och 0. Här har vi. Så. Negativ 2 och 0. Ja, hit. Då har vi där nu då. Så. Det var fel det första. Där är fel. Negativ 2 och 0. Okej. Skulle ta mitten där. Mitten där. Och mitten där. Den. Och den. Och den. Men är det dem? Och det skulle ju titta på bestämlängden av den längsta medianen i triangeln. Vi kallar väl. Hoppas vi kan hitta först den här. Mittpunkten på den. Så har vi. Kallar vi för M på den då. M. Lika med. Så har vi x2. Så har vi negativ 6. Och där har vi negativ 2. Det vill säga där har vi 2. Och vi har 2 plus 0. Det vill säga där har vi 2. Så har vi negativ 8. Det vill säga där har vi med 2 är negativ 4 och 1. Negativ 4 och 1 där är den. Som vi har gjort innan. Och då mellan den här nu då. Negativ 4 och 1. Mellan dem. Och 2 och 4 den där punkten. Som jag har där. Som jag kan inte göra någonting åt. Så ska vi leta efter. Deras. Som vi kallar den här för A. Så har vi AM. Är lika med. Roten ur. Vi börjar med X först. Jag vet inte varför. Så. X. Så har vi 2 minus negativ 4. Det är i kvadrat. Och där är med. 4 minus 1 i kvadrat. Så har vi roten ur. 8. 6. Så har vi 36. Och där är med. 3 upphöjt till 2 är 9. Så har vi roten ur 45. AM då. Och skriver vi längdenheten. Därför det vet inte vi om det är centimeter eller sånt. Så längdenheten.